quickly. Ett skelett som har en kul med snöbollar. Snöbollar! En till snösak! En pek! Han har lite. Det är en pek. Pek. Stopp det! Nå, det är pek. Vänta! Jag tror jag kan... Jag håller i en pek här. Första gången jag ute i den här världen. Alla reglar som en stor kista. Och det står. Eller hur? Vad är det? Vad är jag får inga saker? Jag kan hitta den du ser. No way. It's caves. I need some ropes. Pappa, jag letar efter stora kistor i den här episod. Kan du handla underground? Kan du underground? En cykel. Thank you.
Let's go. Cykla. Få se. Jag tror det. Jag ska... One little big lad and hot. Då cyklar jag. Cykla. It's the last thing. I think I'm already got. That is not the last thing. Att jag kunde komma under jorden. Thank you.
me a little girl, girl, are you listening to me? This taking 1 second. Are you going to be picking up from the 7 second, Filipica?
Då får vi pausa här.